Chris Wegweiser heter jag och jobbar som lärare på folkhögskola här, Holma folkhögskola. Vi hör mitt i Skåne i Sverige. Här jobbar vi med folkbildning och växter och jord och omställning. Så det vi försöker göra tillsammans, både lärare, personal och våra deltagare, är att hitta möjligheter för ett annat slags liv, kan man säga. Ett av våra mål på den här skolan är att försöka gå från beroende konsumenter till resilienta producenter i så stor mån som möjligt. Vi har kurser inom skogsträdgårdsodling, grönsaksodling, permakulturdesign, livsmedelsförädling, hantverk. Vi har en seniorkurs som också jobbar med odling. Sen så har vi såklart allmän kurs, också med omställningsprofil. Och ett gäng andra kurser. Och det som är fördelen med folkhögskola är också att vi bestämmer vilka kurser vi har. Allmän kurs måste vi ha, men annars så kan vi bestämma, och då är det så att vi hör från våra deltagare att det är just det här ämnet som är intressant, eller det är just det här som skolan behöver. Så har vi kompetenserna till det, men då startar vi en kurs. Och så bygger vi våra egna klassrum eller ut i köket eller bygger upp den jorden som vi behöver för att producera den maten som vi vill äta i vårt kök. Är det många deltagare som kommer tillbaka år efter år? Eller? Ja. Så det är liksom en kontinuerlig lärningsprocess? Ja, folk trivs här. Och det gör vi som jobbar här för det mesta också. Jag gör det i alla fall. Jag ska inte tala för de andra, men jag tror det. Och folk kommer tillbaka. För att har man gått en kurs så ser man att hade jag kopplat på de kunskaperna till det som jag fått på den här kursen, då har jag gått ett steg vidare till att fortsätta med min omställning. Och när det kommer till jordhälsa, hur jobbar ni med jordhälsa här på Holma folkhögskola? Vi jobbar konstant med det, och det är på massa olika sätt. Vi försöker jobba med så mycket av de resurserna som finns här på plats. Så om det nu är när vi beskär träd eller fäller träd för ved eller byggmaterial eller gallra, så använder vi flis från det, eller löv samlar vi. Vi samlar vårt eget urin, så vi har urinseparerande toaletter, så det använder vi ganska mycket till som ett gödselmedel. Vi använder olika växter också som gröngödsel, täckodlar. Då har vi importerat in från närliggande gårdar ensilage eller halm, och det förekommer också att vi tar in gödsel från hästgårdar här. Men också gräsklipp, när vi klipper så samlar vi ihop det och så använder vi det antingen i komposteringsprocesser eller bara för att täcka bäddar. Och biokol är en annan sak, så vi producerar egen biokol som vi då tillsätter urinet från våra toaletter till, och sen så sprider vi ut det där det behövs. Och fekalierna från toaletterna komposteras under 3 års tid, och sen använder vi dem till trädplanteringar. Okej, så det blir väldigt cirkulärt på den sättet? Det är förhoppningen, och det är en process som vi jobbar med hela tiden, att försöka bli bättre på det. Och hur kan vi få så lite som möjligt utanför Holmas gränser importerat, så att vi har en metod eller ett odlingssätt där vi bygger jorden konstant. Och sen så också, det här är jättebra att vi står här. Just en sån här växt. Det här är koreansk silverbuske, och den är kvävefixerande. Så då är det, och precis som al också är, och det var ju grunden till det stället som vi står här i Nötlunden i skogsträdgården, var ju att det ska vara kvävefixerande buskar och träd som amträd eller ambuskar. Att de ammar de här nötträden här, som en mamma ammar sitt barn. Så de ger dem träden tillgång till kväve, så att vi inte behöver komma hit och ge som en extern input eller ett arbetsmoment och komma ihåg att göra det i rätt tid. Det finns redan här. Det är jättehög tid i skogsträdgården där alla de här gröna bladen, vi får jättemycket mineraler och vitaminer och god smaksättning till vår mat här från skogsträdgården. Medan grönsaksodlingen är precis på uppstart, så där får vi inte så mycket än. Men sen när det har kommit igång, då har vi inte lika mycket här. Och sen på hösten är det mycket från både nötter,
frukt, bär härifrån. Och sen allt vad som kommer i grönsaksodlingen där nere. Ja, så här står vi bland en massa perenna grönsaker. Ja, precis. Så här var det. Här har vi ganska mycket bulk. Så libsticka, spenatskräppa, svartrot, hosta och stor ormrot som exempel. Kan man säga att ni gör så att ni testar ut perenna grönsaker som funkar bra i skogsträdgård och sen kan ni rekommendera det till studenterna? Ja, men precis. Och sen så kan man dela många av de här växterna så att deltagarna kan ta med sig hem. Ja, men det förstår jag. Och jag ser också att ni har täckt jorden här med barkflis. Ja, så det här är det som vi har tagit ner från olika beskärningar eller fällningar. Som vi då har en flismaskin som vi flisar upp det och tillsätter. Och det är en sån otrolig skjuts till våra jordar här. För att det kan lätt torka ut här. Och särskilt nu när klimatet, somrarna blir torrare känns det som. Och då är det en risk att även med de här perenna systemen att vi har ganska mager jord ibland. Men flisen bidrar otroligt mycket till att bibehålla den fukten och bryta ner så fint. På även ett års tid så har vi en otroligt fin matjordsskjuts här. Jag vill ändå tro att vi har en positiv påverkan på den jorden som vi brukar och att det blir lättare för varje år att både rycka ogräs för att det är fuktigt och fint och etablera plantor och att bibehålla fukten. Så med varje år är tanken att både genom att växterna jobbar som de gör och skuggar ut och bidrar med näring och tar näring såklart. Men också våra insatser att det blir som en jordbyggnad hela tiden i hela skogsträdgården. Vi ser också där vi håller det bart, där vi inte har täckt eller vi inte har växter, där torkar det ut snabbt. Så där har vi inte mycket liv. Det ser man enkelt med en greptag. Här på Holma så ser vi många fantastiska sätt som ni jobbar med jordhälsa. Och vad tror du kan göra att fler folk kan börja använda det? Finns det något som hindrar det? Jag tycker inte det. Det skulle ju vara tillgång till mark. I och med att det inte är ettåriga grödor. Plantera ett träd så kanske man känner att om jag ska köpa ett träd så kostar det pengar och då vet inte jag om den får stå här eller så. Så det skulle vara nummer 1. Och nummer 2 är kanske bara mer att man känner sig osäker på att börja. Men vi befinner oss i en av Sveriges äldsta skogsträdgårdar här som har funnits 21 år. Så det man ser här är en ganska stor lummig trädgård och tänker att det där kan inte jag göra bara sådär. Det kan man inte. Men det man kan börja med är ett träd, några buskar och några marktäckare på 10 kvadrat. Och det är en start. Och sen kan man skala upp efter det, efter man har märkt vilka växter vill jag äta, vilka funkar bra här och hur är jorden som vi jobbar med. Så egentligen så finns det inga stora hinder. Det är mer att våga komma igång tror jag, på många fall. Ja, och här står ju svampodlingen. Vill du berätta lite om? Ja, visst. Det här är ju då, när vi då fäller träd så försöker vi se vilka stockar passar bra till svampodling. Och sen så, för det är också någonting som vi kan odla en del mat ifrån, i just trä. Och då har vi då på vårvintern moment där vi med deltagarna håller på och ympar de här stockarna. Så vi borrar hål och sen så har vi mycel som vi trycker in där. Mycelen köper vi in kan jag säga. Så den tillverkar vi inte själva. Och sen så vaxar vi slutet vaxar vi det hålet. Och så lägger vi upp dem som står här bak i väntan på att mycelen ska få sprida sig. Och sen när de väl har gjort det, vi ser att de har gjort det och just tidsmässigt så tror vi att det har gått så långt så sänker vi ner dem i vatten och så ställer vi upp dem här. Och så försöker vi sänka ner vissa i vatten så här, men i 10 stycken i taget. Och sen så triggar det igång fruktsättningen och fruktsättningen är ju då svamparna som kommer ut här. Shiitake ostronskivling är det som vi främst odlar här. Vad gör ni med stockarna sen när ni liksom har odlat klart? Ja, det är ju fin kompost. Ja, så vi har lagt dem på sidan av en bäddkant och så.
Och det som är roligt med svampstockarna är att man kan se dem och tänka att den här kommer ju aldrig ge någonting. Det är ju redan nästan att det går sönder när man håller i den. Så även med det så kan det fortfarande finnas liv i det och att sen sätts de in i jorden där de har tillgång till fukten, då kommer det svamp. Men om det inte gör det så är det bara fin nedbrytning och en bäddkant. Och så får ni in träden i kompostsystemet. Ja. Så hela trädet, om det inte eldas upp i form av flis och sen svampstockar kommer tillbaka till jorden här. Ja, här står vi vid ett projekt som ni nyligen har startat igång. Ja, projektet heter Mellan rader. Det är ett 3-årsprojekt som är EU-finansierat genom LEADER. Som vi har tillsammans med Naturskyddsföreningen här i Hör och Mittpunkten som är en lokal förening. Och det är ett område på knappt 1 hektar som idén att ha ett, för oss, storskaligt agroforestry system. Och namnet Mellan raderna syftar ju på att vi jobbar med den flexibiliteten av vad som kan ske där mellan raderna. Och lite så här mötena mellan över gränser. Så väldigt nytt, så vi har precis fått det plöjt och täckt en bädd här. Så det här är våra trädbäddar. Just det. Så det är i princip ett alléodlingssystem? Det är ett alléodlingssystem, ja. Så vi skalar upp för oss och förhoppningen är delvis för att vi vill producera mer mat här till oss själva och att vi äter ännu mer av det som vi producerar på den här skolan. Och att få fler träd i landskapet och att visa det här, för att det är ju fortfarande ganska nytt för många. Och vi tänker, vi som inte har jättemycket mark, om vi kan göra det här på 1 hektar, hur hade det startat tankeprocesser hos bönder, de som har mycket mark, som har maskiner, som har mycket kunskap, att göra det här på en helt annan nivå. Så detta är liksom egentligen en testbädd för mer jordbruksskala? Ja, och då ska alla de här raderna ha lite olika idéer, eller liksom men vi har en bädd som är kanske mer skuggat och en som är mer solexponerat. Så har vi där längre upp på kullen så är det väldigt torrt och här är det väldigt fuktigt och här är det ganska fuktigt. Så då kan vi testa lite olika kombinationer av träd och se vad som funkar bäst. Och sen så har vi de kunskaperna från det vi redan har gjort. Vi vet att det här funkar bra här i Hör. Då vet vi att vi kan med stor sannolikhet få det att funka här också. Men sen så kan vi också testa annat som vi inte har testat i lika stor grad eller andra sorter. Vad är det som ni ska odla mellan raderna? Ja, i år så blir det i alla fall potatis mellan 2 rader där. Sen framöver så får vi se. Det är lite en fråga om hur många som är involverade. Så vi har lite öppna arbetsdagar för andra som inte går en kurs här att komma. Spannmål var uppe för diskussion, men det är egentligen ingenting som vi håller på med annars och kan så mycket om. Så just nu är det lagt på is. Men vi vill odla mera ärtor för att vi kan göra så mycket av det och för att det är en gröngödsling i sig. Vi vill slå och ta vall. Som ni ska använda som marktäckning? Ja, marktäckning. Vi täcker nästan allting här. Just nu är det våren så det är mer som är otäckt just nu. Men annars jobbar vi väldigt mycket med täckmaterial. Så detta blir på ett sätt för er att få mer täckmaterial då, de vallarna? Ja, och så ser vi de banorna här, det är inte från oss. Nej. Så det skulle vara av ännu större intresse för att då slipper vi importera det också. Just det. Återigen för att visa det här, så, men vad kan vi göra med det som vi har utan att importera allt för mycket som ska odlas med traktor och fossila bränslen och sen fraktas hit och sen så ska vi ta all den näringen därifrån och sätta den här. Men har vi möjligheterna så vill vi göra det själva, bara för att få det här cirkulära. Vi står ju inför så många stora utmaningar och det här är ett sätt att kanske varva ner från den stressen eller ångesten. Göra någonting praktiskt som man kan bokstavligen se växa. Alltså det är
hela det här med grönterapi och anledningen till att folk oftast mår bra när de får händerna i jorden, de har den här jordkontakten, de ser att de har gjort någonting praktiskt som leder till något bra. Att våga testa. Och just i och med att jag jobbar med skogsträdgården så tycker jag att vi behöver fler perenner, vi behöver fler träd och buskar som ger mat i våra landskap. Så min förhoppning är att fler testar och vågar testa och vågar misslyckas. För att det värsta som händer är att vi skapar kompost troligtvis. Och så får man testa igen. Det är så värt det. Det är så viktigt. Och jag ser inte för mig personligen ett bättre sätt att hitta någonting att lägga min tid på. Så därför har jag inte så mycket mer utöver detta, och jag gör samma sak hemma. Så det är ju mitt liv. För det känns så positivt och värdefullt. Och jag har aldrig tråkigt. Nej. Jag vet att det finns massor att göra och att det leder till något bra. Det leder till mat och estetik och pollinering och bättre jordhälsa, och det har så många följdeffekter. Och så, hopp också. Och hopp, ja. För någon slags omställning i samhället krävs, och då om vi då når en punkt där det är någon slags kris, vad gör vi då? Många kommer stå och inte veta, men då har vi byggt upp, vi har testat mycket. Då kan vi säga att det här funkar här och det här funkar här och det är inte funkat. Och då kanske man har lite ledtrådar till hur man kan gå vidare med det. Men det bästa är om vi är flera som håller på det viset och flera som bygger upp de här kunskaperna. Och också det genetiska, att vi får in flera som vi kan ta inpris av, sticklingar av, dela plantor. Så att vi kan dela med oss av det. Så ni här på Holma är egentligen en nod för allt detta, kan man säga kanske? Det vill jag verkligen säga. Ja, det är vi. Tusen tack. Tack.